tjena allihopa, Sniffer94 tillbaka och det här är ett litet gameplay bara jag kör tillsammans med min mosmedlem Doxter. Han heter Max i verkligheten, men hur som helst, jag vill bara säga det så har jag fått det avklarat liksom. Men det är filmtips idag. Första gången på min kanal, därför att jag har inte snackat så mycket om filmer och det är jävligt konstigt för att filmer har jag alltid brytt mig om. Jag älskar filmer, jag älskar att se på krigsfilmer och jävligt fruktansvärt jävligt tråkigt drama. Men det är bara för att jag gillar och man kan se sig själv ibland i dramaserier. Jag vet inte varför jag kollar på det, det är bara, jag fäster mig vid det bara. Men jag ser också mycket på serier, Spartacus, you name it. Men idag så ska vi snacka om en krigsfilm som jag gillar riktigt mycket. Och alltid när någon skriver på Facebook bara, filmtips! Det kan vara en tjej, det kan vara vem som helst, jag skiter i vilket, man ska fan ha sett den här filmen. Men det är inte den bästa filmen, krigsfilmen som jag har sett, men det, den bästa krigsfilmen där antar jag att varenda människa har sett, så den kanske jag tipsar om någon annan gång. Men det, jag ska tipsa om en film som är lite udda som jag aldrig sett för. Jag har aldrig sett den innan jag sökte på, vad var det? Wikipedia på World War 1-filmer, så fanns den där. Och jag bara, nu ska jag kolla på alla trailers på de här filmerna som kommer upp här. Och det var inte så många. Om man jämför med andra världskriget, det är liksom bara, shit, det är 700 filmer! Men inte mer. Så att, filmen heter The Lost Battalion. Och den handlar om, det är en major som jobbar som advokat innan. Och han ska leda då sitt kompani eller sin pluton. Till och med hela hans bataljon, som den heter The Lost Battalion. Så hela bataljonen ska ut till Agora Forest heter det nog, tror jag. Jag vet inte riktigt var det ligger någonstans nu. Jo, det är Frankrike, är det Frankrike. Så det är första världskrigsfilm och Amerika ska invadera tyskarnas territorium och kapa deras liksom lätt sätt att få trupper till alla fronter typ. Så att om de lyckas ta över det, då har de gjort en stor skada för tyskarna. Och man får se då hur alla de här soldaterna lider utav ammunitionsbrist, matbrist. Alltså, väldigt mycket krig är det. Det är fruktansvärt mycket krig. Väldigt, väldigt rå film. Så att den är inte så rå så att ni kommer svimma utav den ifall om det är någon som är såhär, inte gillar när det är så här, vad ska man säga, när någon skär upp magar och sånt skit, inte sånt, utan det mest kniv mot kniv och typ skär av halsen på någon, fast det är inte så heller, men you get the drift. I första världskriget, det var inte alltid man kunde slåss med vapen för man hade inte så mycket ammunition. Och ja, vad ska man säga? Alltså, det är egentligen det som det handlar om. Och ja, jag tänker inte, jag spoilar ingenting. Och för er som har sett filmen, jag tror inte det är så många som har gjort det. Men om ni har gjort det och ni skriver en spoiler-kommentar, då kommer jag att ta bort den. Jag kommer inte blocka er eller så, men jag kommer ta bort den. Så försök hålla det clean för de som vill se den idag. Gör det, den är jävligt bra, verkligen. Jag tycker ingen människa ska missa den videon. Eller den videon. Nej, den här videon får du inte heller missa förresten. Nej, men gilla och kommentera. Och ha det riktigt bra, så ses vi imorgon. Ha det gitt.